Va a piazzare il cross verso Monachello, pallone che resta in Cigarini, Handanovic, una parata inverosimile di Samir Handanovic. Sì. Gago. Den löpningen är på rätt sida, Isaksson överspelad och bollen är inte över linjen, spelar vidare. Inget mål för Argentina. Isaksson svarade för en cykelspark, alla Ibrahimovic tror jag nästan på mållinjen för att hålla borta bollen. Det var ett offside. Här går deras spark. Alors là, il fait le spectacle Jérémy Janot.